Att ha ström i bilen, 230 volt framförallt då, är till stor hjälp. Både med belysning, med laddning, med att kunna värma mat. Eller om man är där det är svårt att komma till, att man alltid har ström med sig. Jag heter Emil Karlsson och driver Hallandsboda elteknik. Jag är elektriker. Jag jobbar åt privatpersoner, företag, stora som små. Håller på med automation, men även en del inlåning. Vi på Svabo fick en förfrågan från Hallandsboda elteknik att vi skulle bygga Emils bil. Och Emil hade ju lite olika krav. Han ville att det skulle vara fyrhjulsdrift som skulle kunna åka runt ute på gården. Han ville ha en stor kåpa, inredning med släda, men han ville även kunna ha strömförsörjning hela tiden. Han ville kunna laga sin mat, han ville kunna ladda sina batterier och han ville inte vara oberoende av ström. Därav så blev det en Toyota fyrhjulsdriven bil med, som är makalöst utrustad. En stor fördel med att ha en LPS i bilen är att jag slipper plocka ut enheten för att ladda den över natten, utan den är redan fulladdad för nästa dags uppdrag. En annan stor fördel är att när du har gjort klart ditt uppdrag för dagen så kör du ju bilen hem. Och när du kör hem så laddar ju bilens generator upp LPSen automatiskt. Så när du kommer hem så kan du helt enkelt bara vara helt fri. Leka med barnen, gör någonting annat. Du behöver inte tänka på att gå och ladda upp grejerna igen, utan det är automatiskt klart till nästa dag när du ska ut och jobba igen. Med LPS-bilen så har man alltid ström. Den laddar väldigt fort mellan uppdragen, så man har alltid bra tillgång till 230 volt till alla uppdrag man åker på.